Då ska vi prata om de retoriska greppen. Det var, ja. Jag fastnade för ett, och det var Ebba Busch Thor, inte bara den här capricciosan, utan jag tyckte hon var rätt oförskämd mot vår statsminister. Eller en god morgon. God morgon. Hon sa att jag har största respekt för dig med din bakgrund, svår uppväxt och alltihopa. Och du har blivit statsminister, bra, bra. Men, och sen tvålade hon till honom. Just det, men du har inte koll elakt på ekonomi. Ja. Jo, det var elakt. Det är ungefär som att säga, ta inte det här personligt, men jag tycker du är dum. Ja, exakt. Ja, det blev ju personligt i alla Varför fall. Varför kommer hon undan? Jag läser i tidningen, det är ingen som bråkar om det där nu. Nej, precis. Jag, förmodligen capricciosan överglänste attacken. Så det var det man mindes. Och det var en subtil attack, och de är lite svårare att sätta fingret på. Men överlag så var debatten, jag tycker att den var bra, men den inleds ganska bisarrt, för det ställdes bara en massa frågor, de möttes inte. Nej. Vi ska kika på det klippet nu. Så nu måste jag ställa frågor. Men jag undrar om... Fråga två. Men jag undrar... Min tredje fråga. Min fråga. Det var liksom bara ett frågemaraton. Och då man satt och nästan började skratta i början. Okej, när ska ni komma till svaret? Andra roliga saker var att man såg att Stefan Löfven och Gustav Fridolin var synkade. När Löfven pratade om miljö så trovärdighetsförstärkte Fridolin honom genom att nicka aktivt när han pratade. Och det ska vi kika på nu. Det här är vår möjlighet med att modernisera vårt samhälle. Det är därför vi ska se till att industrin får de möjligheter. Vi har introducerat industriklivet som gör att bland annat stålindustrin nu ligger långt framme med att kunna i framtiden producera stål utan kol. Det är framtiden, nya jobb, det är vår välfärd. Men det är också de enskilda individerna. Och det är intressant, om man tittar på hela år så är det faktiskt så att utsläppen minskar 2015, 2016, 2017. Det går inte att titta på enskilda kvartal, Annie Lööf. Mm. Det här är ju effektivt, Elin, eller hur? Ja, det är just en TV5-debatt. Och det kan ni köra där hemma, att man ber någon på ett jobbmöte, nicka under tiden man ger ett förslag. Jag gör alltid det när Steffo pratar. Ja, men vad bra. Ja. Aktivt, ja. Men du får också bra betalt för det. Nej, inte som du dock. Ja. Nej, men jag tycker överlag att det var en jätteintressant debatt. Nu har jag glömt bort det tredje klippet. Vi har ingen aning. Jag tror att vi tittar på det. Så nej, det var Jonas Sjöstedt var det ju. Jonas Sjöstedt. Ja. Mm. Vi kikar. Jonas Sjöstedt och Ebba Busch Thor, varsågoda. Tack, och Jonas. Tillbaka. Nu ska samtliga partiledare debattera. Jonas, du såg inte det, men jag har sträckt ut handen. Vi tar i handen låg själv. Jonas är en mycket artig jag partiledare. Jag tycker ni tackar, helt enkelt. Det är något väldigt sympatiskt i det där lunket. Men ja. det jag vill visa på här är att de håller en god ton. Och det verkar som samtliga partiledare vill visa på det. För debattklimatet har hårdnat. Och då behöver de vara förebilder oavsett politisk tillhörighet. Och tror du inte att de tjänar på det och visar den här goda jo, tonen? Jo, absolut. Folk gillar det. Absolut. Det, ja. Ebba var ju väldigt snäll här mot Jonas. Hon kunde ju sagt, och han hälsade inte på mig och vunnit poäng på det sättet. Fast de tycker om Jonas för han är trevlig mot dem. Nej, de kan inte låta bli. Nej, de kan inte låta bli. Tack snälla Elaine. Ja. Vi får se, 2 dagar kvar.